Kent Werner, den 11 maj presenterar du den tredje rapporten om otryggheter i mediebranschen. Varför är den viktig? Därför att den belyser en del av branschen som tidigare är dåligt kartlagd, nämligen de produktionsbolag och contentbyråer som de större mediehusen outsourcar allt mer av sin verksamhet till. Jag tittar på de ekonomiska villkoren för de här bolagen, villkoren för de som jobbar i branschen, och sen föreslår jag åtgärder som Journalistförbundet kan ta till för att förbättra arbetsvillkoren förhållande.